Hej och hjärtligt välkomna till XYZ-skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Den här lektionen heter 1.5 små tal och 10 potenser. Ett tal är mindre än ett om täljaren är mindre än nämnaren. Alltså om täljaren är mindre än nämnaren så kommer talet att bli mindre än 1. Och 3/4 är lika med 0,75, det vill säga mindre än 1. Och 9/10 kan du decimalform skriva som 0,9. 10/100 kan du skriva som 0,10, vilket är lika med 0,1. Och 100/1000 kan du skriva som 0,100 eller 0,1 också. Och vi ska nu titta på division av 10 potenser. Om vi har 10 upphöjt till 2 dividerat med 10 upphöjt till 3 så kan vi skriva det som 10 gånger 10 dividerat med 10 gånger 10 gånger 10. Och du kan då förkorta för 10 genom 10, det blir ju 1. Och 10 genom 10 blir 1. Och i täljaren kommer du då få 1 gånger 1 och i nämnaren kommer du få 10. Det här blir alltså lika med 1/10. Som är lika med 0,1. Om du använder de räknereglerna kring potenser och division som du har fått lära dig tidigare så kan man istället göra så här. Att det här kommer då bli lika med 10 upphöjt till 2 minus 3. Du tar ju täljarens exponent minus nämnarens exponent. Och då kommer du få 10 upphöjt i minus 1. Eftersom vi tidigare här har räknat ut att den här divisionen kommer att bli 0,1 så måste alltså 10 upphöjt till minus 1 vara lika med 0,1. Alltså, om du får en negativ exponent så kommer du alltså få ett tal som är mindre än 1. Små tal som potenser. På en millimeter så får du plats 10 miljoner väteatomer. Det innebär att en väteatom har diametern 0,000000001 meter. Och så här små tal är otympliga att skriva eftersom det blir så många nollor att skriva ut. Men som tur är så går det även små tal att skriva med hjälp av 10 potenser. Och det ska vi göra nu. Så det här är alltså 0,000000001 meter. Och om man ska skriva det här då som 10 potens så ska ju det första talet då vara ett tal mellan 1 och 10. I det här fallet så blir det 1 och sen ska det vara gången 10 potens. Och eftersom det är ett tal som är mindre än 1 så ska det alltså vara en negativ exponent. Men vilken exponent ska vi ha? Och det får vi fram genom att titta på hur många steg vi flyttar decimaltecknet. I det här fallet så blir det då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så får jag alltså upphöjt i minus 10 meter, ska jag väl säga också. Kungen hos de här schackpjäserna är 0,082 meter hög. Och hur skriver man det här i grundpotensform? Ja, det första talet ska ju vara ett tal mellan 1 och 10. Då kan vi återigen då titta på hur många steg vi måste flytta decimaltecknet för att det ska bli ett tal mellan 1 och 10. 0,82 går inte, men 8,2 däremot, det är ju ett tal mellan 1 och 10. Så vi får alltså 8,2 gånger 10 upphöjt i, och sen ska vi ha en negativ exponent eftersom det är ett tal som är mindre än 1. Och vi flyttade ju då 1,2 steg, så det blir alltså upphöjt i minus 2 meter. Nu ska vi kolla på en division av 10 potens och då börjar vi med att titta på att vi skriver ut att 10 upphöjt till 2 är 10 gånger 10 och i nämnaren så får vi då 10 upphöjt till minus 3 som är lika med 0,001, det vill säga 1/1000. Och om man ska beräkna det här då så är det lite otympligt att dividera med decimaltal så då kan vi förlänga med 1000. Och om vi förlänger med 1000 så kommer vi då i nämnaren att få 1. Och i täljaren så får vi då 100 gånger 1000, vilket blir 100 000. Och 100 000 dividerat med 1, ja det blir ju 100 000. Men istället för att göra på det här sättet så kan vi då använda räknereglerna vi har fått lära oss tidigare. Och
10 upphöjt till 2 dividerat med 10 upphöjt till minus 3 är då lika med 10 upphöjt till 2 minus minus 3. Du ska ju ta exponenten i täljaren och subtrahera exponenten i nämnaren. Du får alltså 2 minus minus 3. Och det här kommer i sin tur bli 10 upphöjt till 2 plus 3. Vilket är lika med 10 upphöjt i 5. Och 10 upphöjt till 5, ja, det är 100 000. De här stegen som jag har gjort här, de kan man ju göra i huvudet om man vill. Så att man hoppar direkt hit sen när man känner sig säker. Och då går det väldigt fort att räkna med potenser. Vi tittar på några exempel. 0,002, och vi ska skriva det här i grundpotensform. Så först måste vi ha tal mellan 1 och 10 och sen gånger då en 10-potens. Och eftersom det är tal som är mindre än 1 så måste det alltså vara negativ exponent. Så jag sätter ett minustecken där. Och sen ska vi se då hur många steg vi flyttar decimaltecknet. Och då blir det 1, 2, 3 steg. Så det blir alltså upphöjt i minus 3. B. Då har vi 0,000065 som vi ska skriva i grundpotensform. Då ska vi först ha tal mellan 1 och 10. Och då får det i det här fallet bli 6,5. Sen gånger 10 upphöjt till då en negativ exponent eftersom det är tal mindre än 1. Och så ska vi se hur många steg det ska flytta då. Vi har decimaltecknet där. 1, 2, 3, 4, 5. Alltså får vi det upphöjt i minus 5. Ytterligare några exempel. 3,5 gånger 10 upphöjt i minus 2. Men nu ska vi skriva utan 10-potens. Eftersom det är negativ exponent så måste det här alltså vara ett tal som är mindre än 1. Det vill säga 0, någonting. Och sen ska vi ha en 3 och en 5 med. Det ser vi här på talet som står innan 10-potensen. Men frågan är då hur många nollor vi ska lägga in här emellan. Och decimaltecknet ska ju enligt exponenten då flyttas 2 steg. Så då borde det bara bli en nolla däremellan. Vi testar och ser om det stämmer. 2 steg. 1, 2. Ja, det stämmer. Alltså har vi gjort rätt. Då tittar vi på B. Där har vi 1,45 gånger 10 upphöjt i minus 4. Eftersom det är negativ exponent så är det alltså 0, någonting. Och sen har vi en 1, 4 och en 5 med. Och decimaltecknet ska flytta 4 steg. Ska vi se hur många nollor vi ska skriva ut då, då. Vi provar med att sätta dit 2 nollor. Ska vi se. 1, 2, 3. Nej, det funkar inte. Vi behöver ha en nolla till där. Nu då. 1, 2, 3. 4, nu stämmer det. Vi skulle ju flytta decimaltecknet 4 steg enligt exponenterna. Några fler exempel. Vi har 10 upphöjt i 3 gånger 10 upphöjt i minus 8. Och då vet vi att vi kan addera exponenterna. Så här får vi alltså 10 upphöjt i 3 plus. Och sen den andra exponenten som var minus 8. Och det här i sin tur blir 10 upphöjt i 3 minus 8. Vilket är lika med 10 upphöjt i minus 5. B. Då har vi 2 upphöjt i 3 dividerat med 2 upphöjt i 5. Och vid division så kan man då ta täljarens exponent och subtrahera nämnarens exponent. Så här blir alltså 2 upphöjt i 3 minus 5. Vilket är lika med 2 upphöjt i minus 2. C då. Där har vi 4 upphöjt i minus 5 gånger 4 upphöjt i minus 1. Och här ska vi då addera exponenterna. Så vi får 4 upphöjt i minus 4 plus den andra exponenten som är då minus 1. Och det här kommer då bli 4 upphöjt i minus 5 minus 1. Vilket är lika med 4 upphöjt i minus 6. Sådär, och det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Där finns det fler filmer att kolla på. Hej då!